Varmt välkomna till tredje avsnittet av Hipspodden med mig Johan Karlsson, Marcus Pontusson och Niklas Andersson. Kanske den enda egentliga anledningen att gå upp på måndagar överhuvudtaget är väl att vi släpper podden och har tänkt att släppa podden varje måndag. Ja, det är som Johan Rosén säger, det här är ju veckans höjdpunkt. Yes, då ska vi se, vad har vi på agendan idag killar? Idag tänkte jag snacka lite silly season. Lite som vanligt med tiden på året. Det blir lite snack om spelschemat som kom förra veckan. Vi kommer prata en hel del om daminnebandy, vilket vi inte gjort så mycket hittills. Men vi ska snacka lite om framtiden i Värmland. Och sen har det väl även hänt lite intressanta grejer på den nationella scenen när det gäller serieindelningen och Faluns överklagan där. Ja, absolut. Vi tar den lite sen. Men sen har vi en veckans Pontusson. Veckans lista som kommer handla om innebandyhallar. På förslag av vår troende lyssnare Johan Rosén. Och så är vi för oss egen lilla improvisation däremellan. Och tappade röda trådar. Men ska vi börja med det du sa nyss om Falun ungdom? Vad är det som har hänt, Niklas? Jo, det är väl så här att Falun ungdom blev placerade i Norrlandsserien med sitt division 1-lag. Yes. Och det var man såklart inte helt nöjd med, för det gav väl 800 000 mil extra i resor ungefär. Något sånt. Ja, alltså de fick ju längre resor nu än de hade fått om de hade gått upp till Allsvenskan. Precis, och det här överklagade de ju självklart, men fick avslag på från Svenska innebandyförbundet. Så att man har ju nu valt att, som jag förstår det, dra ur division 1-laget ur seriespel överhuvudtaget. Ja, det stämmer. Om man ser det på, om man kollar på artiklarna på Dalarnas tidning, så säger ju deras ordförande att de kommer dra sig ur. Men hur ställer sig spelare inför det? Alltså, visst, jag förstår att det inte är så jävla kul att sitta och åka så mycket som ni skulle ha behövt och gjort, men alltså, det är ju de vann ändå division 1 och gå ner till division 3 då är väl ganska... Jag känner att det är lite, ja, där deras U-lag spelar. Ja. Det är väl den platsen de tar då, antar jag. Ja, så har jag förstått det. Ja, nej, det är väl en jävla skillnad på att vara toppspelare i ett topplag i division 1 mot att få liksom, harva runt lite grann, så känns det ju i en division 3-klubb. Och jag vet inte vilka alternativen är där uppe heller, om det är så att de kommer spridas vind för våg, de här spelarna som inte riktigt har möjlighet att kriga om platser i SSL-laget. Eller vad som är tanken där? Nej, det får låta så se om de gör det. Det blir ju ett jäkla steg ner till trean, som vi säger. Så att, och de har ju några som Kasper Backby, Hassan Haj och Johan Falström. De får modell för bli väl mer, än mer liksom A-lagsfasta. Liksom. Ja, precis. Ja, då tänker jag, vilka klubbar runt omkring blir det då som liksom... Någon lär ju dra nytta av det här, såklart. Ja, Bålänge borde kunna göra det. De är ju bara några mil bort som är nykomna i ettan. De borde kunna... Alltså, om jag hade varit Falun, jag hade i alla fall liksom, ja, men, låna ut någon, liksom. Hedemora? Geografiskt, ja, de finns ju i tvåan. Sen har du ju Sandviken i Allsvenskan, kanske. Gävle, det är ju kapp nu igen, va? Ja. Är det så nära? Ja. Ja, det är inte, ja, men Sandviken inte, och Gävle är ganska nära. Alltså, det är ju, det är ju inget... Men det är väl, känns mer som att Sandviken är pendling, Gävle är ändå flytt, kanske. Ja, okej, kanske. Så kan man ändå se det som, kanske. Säger jag som har superkoll på geografi. Ja, okej. Jag kör på den killen. Nej, men så de var ju inte alls nöjda. Och, men jag säger så här, att nu förstås, har jag full förståelse för att alla inte är lika nördiga som mig och sitter och gör en seriedelning i februari för hur det kan bli. Och sen sitter vi och gör en ny seriedelning när säsongen är slut. Men rent, om man ser på svenskans system, så skulle man ha 60 och 1-serier med 12 lag varje. Och Norrlandsserien är ju den enklaste att dela in. Du gör bara ett streck. 12 lag och så gör du ett streck. Och nu stod vi valet mellan Falun, som hade kortare antal mil, eller så skulle det bli ett lag från Uppsala. Som kanske, i alla fall i Google Maps, har lite kortare restid, men inte kortare antal mil. Nej, och det är fan på håret också. Alltså, skillnaden däremellan är inte stor alls. Men sen, jag får ju ändå säga, om man ser på ett citat där från Håkan Farius, som är vice ordförande i Falun ungdom. Det var inte oväntat med tanke på den avsaknad av flexibilitet som Svenska innebandyförbundet visat. Det hänvisar till geografi.
och börja längst eller högst upp i Norrland och räkna ner tills det är 12 lag. Hur mycket Norrland är det i Falun? Inte speciellt mycket. Nej, men är det 12:e nordligaste laget? Jo, så är det finns ju ingenting som är mer logiskt. Nej. Om man ska ha 12 lag med. Det är väl snarare så som Falun har föreslagit att okej, okay, det ska inte vara 12 lag med i Norrlandsserien. Nej, det ska vara 10. Precis. Och sen så ska det vara, vad jag förstått, 13 lag i några av de andra ja, serierna. Ja, det är väl typ 13 i kanske i våran serie och så ska det 13 i Uppsala-serien. Eller Upplands-serien. Ja, och det är ju klart att det är liksom, det är klart att det är i teorin då möjligt att genomföra, men då dyker det upp en massa andra problem. Okej, du får en jävligt orättvis sista omgång i serierna när alla lagen inte kan spela samtidigt. Nej. Till exempel. Hur många ska åka ur? Precis. Så att, alltså, jag tror att säga att det kanske kan bli en ögonöppnare för förbundet. För om man ser för några år sedan när vi spelade i Division 1 Södra Norrland, vilket är ungefär samma serie som nu, men har bytt namn, så mötte vi Hudiksvall, som alltså då inte var med i Norrlandsserien. Och då är liksom gränsen vid Sundsvall. Nu är gränsen nere vid Falun. Och vad händer liksom om gränsen kommer än södre? För det är söderut. För det är att till största delen beror det på att det är så få Norrlandslag som åker ur Allsvenskan. Det är Stockholmslag som åker ur Allsvenskan. Det är största delen. Om man säger så, om säger att Runsten hade klarat sig kvar i Allsvenskan, och då skulle Borlänge också varit uppe i Norrlandsserien. Eller två uppsala lag. Så det kanske att svenskar kan göra en plan för hur gör man för att det inte ska bli som det vet på domsidan. För det är ju domsidan norra fått dras med att de är, ja, det är inte så ofta de är 12 lag. För att, nej, precis, de drar sig ur och de, och det är ingen de lägger ner. Och det är ingen som vill ta platserna. Precis. Nej, sen är frågan, vad är det som slår hårdast mot Falun tycker man? Är det antalet resetimmar eller är det ekonomiska? För att jag antar att det finns någon form av reseutjämningspott som delas upp mellan lagen. Det finns det, och den största delen går till Norrlandslag, men jag kan väl ändå tänka mig att det är ekonomin ändå. Det känns ändå som det logiska att det ska vara att det är ekonomin som sätter stopp. Kommer inte ut lite nu under våren, eller i sluttampen av säsongen, att Falun har väldigt kämpigt ekonomiskt? Ja, det var mer höstas va, tror jag, eller? Nej, jag vet inte. Synligare. Okay. Alltså, jag tror det var alla jämt i säsongslutet, eller då jag, alltså... Då folk började prata med det i alla fall. Men det kanske kom ut i höstas. Ja. Jag vet att jag snackade om det i höstas i alla fall. Du kan säga det rätt nu, Marcus. Absolut. Ja, men jag har inte koll på allt. Även om folk tror det. Veckans Pontusson till nästa vecka blir djupdykning i de allsvenska och SSL-klubbarnas ekonomi. Ja, jag har ju gått ekonomi 3 år. Då. Så det är inte så svårt. Det blir din grej. Ja. Och jag har haft det som lärare, så att jag... UF. Fast inte i ekonomi, men i UF, som sagt. Det är intressant blir som ni tog upp, att vad gör de här killarna i Falun ungdom som ska gå? Falun vann Division 1 i år. Så även om några av de här juniorerna liksom är nära eller redan uppe i A-truppen, vad gör de här som inte är uppe i A-truppen? Kristoffer Forio som är typ gjorde han 60-70 poäng någonting. Alltså vad händer med en sån kille? Ska han spela trean eller ska han... Eller så bara trycka upp folk i A-laget, för alla kan ju inte få spel till det heller. Nej, det är just precis det. Att med tanke på att det är världens bäst lag som är just A-laget. Ja, precis. De ska ha rätt så duktig stomme där redan. Så de är säkert inte i det behovet av så många spelare. Fan, du får fylla en bil och köra hit om killar. Ja, absolut. Då kan vi skicka... Då kan jag få Pontusson emot liksom. Vi byter 5 Falun-spelare mot Marcus Pontusson. Mm. Blir jag i trean då eller? Du får spela i Falun typ från 3 lag. Det kanske får spela powerplay till och med. Jag har faktiskt, just det var Falun, en grej jag har hört från en bra källa är att ungefär en dag innan eller samma dag som Mattias Kongstad skriver på för Varberg, så blir han uppringd av Falun. Och de säger, och enligt min källa, nu får man ju som tala för vad det är, men min källa säger att snackas av Falun är att kom till oss, du spelar med Galante och Enström. Va? Och de kan känna så här typ... Ja, var det inte de som då skulle spela utan center? Ja, typ någon så här 2-2-1 variant eller vad fan sen det var. Alltså jag är i tredjehandsuppgifter, men Kongstad hade varit så långt i sin process så att det liksom är Varberg, så att han skrev på för han Varberg. Han satt med pennan i näven. Om vi säger att det här stämmer då. Undrar vad han har, om samtalet har kom 2-3 dagar innan. Ja, men exakt. Ja, lurigt. Kongo Galant Enström. Magiskt. Ja, det har varit en fröjd att se. Ja, precis. Verkligen.
Vi fortsätter med Silly då. Det var ju ett Silly rykte på sitt sätt. Vi har lite nytt i våran serie. Och utan någon inbördes ordning så kan vi säga att Sara Silverstaden har för klubben i tränare vid Niklas Österberg som tränade, så fram tills i höstas tränade MIK Västerås och har väl funnits med i deras organisation ett några år. Och liksom min bild av MIK har ju varit liksom under alla år vi har mött dem att det har stått för en offensiv och teknisk och fartfylld innebandy liksom. Så det är En hel del kontringsspel i vinter. Var inte efter just tränarbyte då? Jo, men jag kommer ihåg matchen då vi spelade i Västerås i höstas. Så att de gjorde många mål på kontringar. Vi hade relativt stort bollinnehav för att vara ett bottenlag då. Det får jag ändå tycka. Skillnaden är att då spelade de en 2-1-2 nu på våren när de spelade 2-2-1. Med väldigt utpräglad topp. Men det var snabba omställningar som du säger. Killar fartfyllt och... men det gick fort och det var intensivt. Mm. Men det är väl uppställningen som skiljer sig lite grann i defensiven. Mm. Och Niklas Österberg tar ju över efter spelaren och tränaren Daniel Dahlberg som inte får nytt kontrakt. Det är ju lite, man kan undra sig vad det är som krävs när man vinner serien och vinner kvalet men inte får förlängt kontrakt. Men det kan ju vara att de inte kanske är överens ekonomiskt, jag vet inte. Ja, eller de andra förutsättningarna, sportsligt eller vad det nu kan vara. Eller socialt och sånt, ja. Kan det också vara. Jag menar, klubben måste ju ändå ha en plan som han tycker passar honom och han måste ha en filosofi som klubben tycker stämmer överens med vad de vill. Niklas Österbergs gamla klubb då, som han lämnade i höstas för där Kökerit tog över som tränare. Han blir inte kvar utan de för in Tillbergas tränare Gabriel Brandberg. Mm. Ex-Kils sonen. Kul för Brandberg ändå att få träna ett lag som inte måste flippa över rälsen i mitten och kasta in boll mot mål där två man vevar så mycket rörker. Mm. Och Brandberg har alltså MIK började ju i säsongen som kom, säsongen som gick, ett samarbete med resterna av det Västerås som gick i konkurs för några år sedan. Mm. Och vad jag förstått på tidigare så ska vi nu byta namn från MIK till Västerås innebandy liksom. Och sen och Brandberg har ju en lång historik i Västerås innebandyförening som han gick dit, han spelade för upp till 9-10 säsonger tror jag som spelare. Mm. Vad tror du Brandberg kan betyda för Västerås innebandy? Jag har faktiskt ingenting på honom från tidigare förutom det man har sett om när man har mött dem. Mm. Och de har ändå gjort det bra för att komma upp som nykomlingar. Mm. Och ändå klara sig kvar med ganska god marginal ändå. Det var väl aldrig riktigt så där ordentligt farligt för dem, utan de har haft en tydlig spelidé vad de vill göra på hemmaplan och hur de ska plocka poäng och så. Det verkar som en kille som är duktig på att göra resultat med material. Ja, och sen han står liksom i erfarenhet liksom från spel i högsta serien liksom, så jag tror han har liksom mycket, mycket taktisk kunskap. Definitivt. En tillbärgare får också lite underskatta, och man säger ju att ja, det tar väldigt mycket poäng på hemmaplan och det är därför det gör sig kvar. Men om man kollar på matcherna så är det ju liksom bort i väg till de stora hallar, alltså skogar och allting. Det är ju spelat väldigt jämt mot sån lag på bortaplan och faktiskt. Ja, det var det är ju inte bara att chip. Det chippar ju inte bara överallt när de lägger in dem på mål, om man säger så. Det är lite halvunderskattat. Det har ju annan spelidé och han funkar ju väldigt bra för dem. Det är bak långt på kontor liksom. Ja, och det är väl snarare frågan, var kan han vrida om och vad kan han ändra på? Hur kan han utveckla ett topplag som jag ändå tycker att Västerås ska vara med det materialet och den spelidén och det spelet de visade upp på våren när de fick då klaffa ordentligt. De var ju jävligt svaja på hösten, men han kommer till ett bättre och mer konstruktivt lag nu. Ska bli intressant att se vad han kan göra av det. Och det blir ju tapp för Tillberga. Ja, definitivt. Jag tror. Sen vi får gå vidare. Sjösta har ju fått in lite namn. Jesper Palmet som vi tog upp i förra podden från Degerfors. Med rutin från Division 1-spel i Karlskoga. En kille som heter Claes Knutsson. 95 back från Torshälla. Samt Tobias Gren, 96. Sexa, vill jag minnas. Han har ingen bror vi känner igen, va? Han är inte så vi känner igen. Han har i alla fall inte bror med Sebastian Gren som är i Karlstad, va? Det kan vi lugnt säga. Bara för att vara tydlig. Ja, det är så bra att tydlig. För att dementera. Sebastians bror spelar dock redan i Karlstad, Kristoffer. Arvika som äntligen fick släppa nyheten att Kicken är klar, eller kom ut idag. Ja, vad var det som tog sån tid där? Jag vet inte. Alltså, jag har ju hört att det var klart sedan en vecka tillbaka. Men jag vet inte.
samtidigt, vet, vi gjorde klart med Pontusson på typ en torsdag, vi gick ut med det på måndag, så att ibland kanske man, ska man säga rent mediamässigt, så ska man gå ut med saker på måndagar. Mm. Vill du få komma med i tidningarna, så är det större chans, eller du får ett större chans att uppslag i tisdagstidningen än i måndagstidningen. Men så har inte varit fallet nu. Det vet för vi deras inte. Del. Det vet vi inte. Nej. Men när låg det ute på deras hemsida? Idag, ja. Säger inte. Ja, då kanske det är så. De kanske har en tydlig plan att de vill utmätt i morgondagens tidning. Ja. Vad, hur ska vi möta kicken ändå, Marcus? Fantastiskt. Ja, men det, nej. Alltså han, Arvika är väl fruktansvärt nöjd och kicken har förlängt han till. Och så bra som han var i SSL i fjol när han kom dit, det trodde jag inte att han skulle vara. Så, nej, jag tycker det är lite skit då. Han kunde väl ha gått till Allsvenskan. Men förhittvis, alltså det är ju alltid kul att bli ett bra spelare, och han är ju en spelare som har temperament, och det är jag, och vi har bara duster. Mm. Så det är ju alltid kul. Ja, och som du säger, det någonstans så är det att man, det är de här matcherna som är tight, som är tuff, som man vill spela också liksom. Ja, så är det. Vad tror ni SSL-spelet har gett honom nu när han kommer tillbaka till Division 1? Jag menar att säga skalle, men ja, det tror jag väl inte. Att ha förändrats då, men... Nej, men det är väl alltså, jag tror att... alltså, tempon då på något sätt. Alltså, nu är det klart, alltså, Division 1 är ju mer fram och tillbaka än SSL. Men ändå, saker du ska göra på Division 1-nivå, nu ska du göra på SSL-nivå, så måste du göra liksom en bättre teknisk färdighet och ännu snabbare. Så jag tror att liksom, den delen, det var ju som, jag vet, för några år sedan, när vi hade Daniel Ed 92 som spelade hos oss för Stefan Lagfors. Och han flyttade till Stockholm och gjorde en 7-8 matcher med TT SSR. Och liksom när vi såg han sen på den cup i Falun liksom året efter liksom, det var ju en helt annan spelare när han hade fått träna med TT under hela säsongen liksom. Han var ju mycket mer, alltså mer rejäl och mer liksom mogen i sitt spelsätt än när var han lämnade oss ett år innan. Ja, men det är just det här smart vara som jag tror. Ja, jag tänkte säga, handlar det om de snabba besluten eller det fysiska spelet eller fötterna, eller vad tror vi är störst skillnad när vi möter nästa gång? Nej, men jag tror att det är det smart vara, för att vad jag tror, så det handlar ju inte om liksom vad bra teknik du just har för att liksom, ja, du har nog bra teknik för att spela SSL där, och det är inte det handlar om att ta så mycket rätt beslut hela tiden, och det tror jag att han har liksom fått in i skallen, att han kommer ta väldigt mycket mer rätt beslut än vad han gjort innan, för det tror jag behövs om du ska på en nivå som SSL. Mm. Ja, men sen det sa väl Albin och Jesper när de kom upp till Karlstad liksom, att de började spela träningsmatcher liksom, att gör du liksom gå bort en sak oavsett offensivt eller försvar liksom, du blir straffad direkt. Och liksom så är det absolut. Sen har vi hört rykten från Arvika att norske landslagsmannen och Schweiz-proffset Håkan Wingskog kan vara på väg tillbaka hem. Ja, han var Schweiz-proffs alltså. Han levde han på innebanden eller hur? Ja, det låter häftigt där, jag vet, men någon alltså, jag tror inte han direkt arbetar i Jersey i alla fall. Nej, man åker väl inte ner till Schweiz för att arbeta i Jersey, det gör man inte. men det skulle vara en jättebra värvning av dem, om de skulle få hem Håkan. Alltså, han har ju spelat många år i Skogal på liksom hög nivå, spelat i norska elitserien, vunnit NM-guld, varit med i landslaget. Så att det skulle vara ett jättebra tillskott i deras offensiv. Ja, och då hamnar man i ett läge som Pontus nämnde förra veckan, att ja, de får alltid ihop det. Och visst, de tappar Lundberg och Paulsson, men Paulsson spelar inte forward. Och får man in Wingskog och får kvar kicken, då är man helt plötsligt på plus igen. Ja. Plus att nu får man ju med Thomas Berntsson med hela säsongen. Mm. Han kom in en gång i oktober. Thomas Fredriksson ska väl vara mer liksom i bra form. Han hade väl lite liksom kommer tillbaka efter lite knäproblem förra säsongen. Så att jag tror att Arvika kanske inte är givna att de ska liksom verka med Tampusen och gå till playoff, men jag tror att de kommer ligga någonstans där i mitten och kunna utmana playoff någonstans, men jag tror att vi också kanske kommer att... Det kommer väl göra en fantastisk höst som det alltid gör, och sen så lägger det sig på våren och kan ta ett lite lugnt och göra någon skitförlust över det, men det spelar ingen. I alla fall, de skulle ta och testa sommarträning där borta så att de orkar hela säsongen. Annars, ja, jag vet. Är det där det går på, eller vad är problemet för Arvika? För det har man ju många så som säger att... Om de har kört bra fys så har de varit i Allsvenskan nu?
Nej, men jag vet inte, det är ju allmänt vedertaget. Alla pratar om det där att ja, Arvika bara bra på hösten och sen så skiter det sig på våren för att de orkar inte. Men är det så enkelt? Är de dåligt tränade eller är det... Nej, jag tror det kan vara att de kanske inte har mål varje år att vi ska gå till playoff. De kanske har mål att ja, vi ska liksom, vi ska vara kvar i ettan, vi ska vara stabil liksom. Och grejen är, har gjort så bra höst nu två år i rad, att det kanske blir liksom så här avslappning. Alltså, gött, nu kan vi ta ett lite... Ja, du menar att, okej, vi har klarat målsättningen, nu spelar liksom ingen roll vad vi gör av våren. Ja, men lite så kanske det är. Jag har inte en aning faktiskt, det har jag inte hört mig för. Nej, jag tror inte det är liksom att de ska vara sämre tränare än de andra lagen i serien. Men jag kan ju känna igen mig själv för några år sedan när vi som skulle spela, i alla fall vet jag, säsongen 10-11 och 11-12, så var det att när kontraktet i som var klart, alltså vi tog inte många poäng i typ... Förlorade vi inte sist tre matcher mot typ botten? Ja, men det är alltså, vi spelade inte bra, vet jag, liksom, när det var klart att vi skulle bli fyra något år, eller att vi som kontraktet är klart, okay, men det blev en vinst, men det blev många förluster i mars, vet jag liksom. Det var när kontraktet säkrade som jag fick börja spela. Jag rådde upp min tre första A-lagsmatcher i... Men du säger någonting där också. Med tre raka förluster. Men det är också en aspekt. Alltså, man kan säga att det kan ju vara att okej, kontrakt är klart, målsättningen är fixad. Man kanske ger till fler folk chanser också. Det kan ja, också. Ja, definitivt. Nej, jag känner ändå att visst hade det varit en rak serie där ettan går upp, de tre sista åker ur. Men nu hade man ju ändå en playoffplats. Nej, det är en aspekt. Det är annan förutsättning än vi har på morse. Precis, och det jag menar att nu har de ändå en playoffplats och de får chansen att vara med i ett playoffspel om allsvenskan. Och oavsett om man har som målsättning att gå upp dit eller inte, så man har chans att förlänga säsongen. Man har chans att få spela fler jävligt roliga matcher. Mm. Absolut. Vi går raskt vidare i Silly-genomgången här av våran serie Division 1 Västra Svealand. Och kommer till Åmål. Där har vi riktat om lite Billingsfors-grabbar. Och Daniel Ekström ska väl inte vakta, vad vi har hört. Nej, så verkar det inte i alla fall. Men däremot två andra killar. Yes, Adrian Elf som är 93 och Lukas Tillander 92 som är brorsa till Viktor Tillander som har varit hos oss i år. I år, han har varit här i tre år. Det kan man ju absolut säga. Så det stämmer ju faktiskt. Så, och jag tror väl att det är väl stor chans att Victor kanske också hamnar där om brorsan och Adrian går dit. Ja, det är väl inte långsökt att tänka. Nej. Sen om vi fortsätter så har vi väl... Det är väl de klubbarna som är svårt att veta. Det är typ Lillån och Kumla faktiskt. Det är ju lite surr om de här Sjöberg och Lundberg och allt vad de heter, men det är inte lite mycket klara besked. Men Sjöberg ska tydligen blivit eller ska bli farsa, vilket kan ju påverka hans beslut. Ja, hans prioriteringar runt innebandyn överhuvudtaget, om det nu kan innebära till och med att han kanske inte spelar. Så kan det bli. Det är inte första gången någon har lagt innebandyn lite på is. Nej. För att man ska bli farsa. Och inte sista heller, och det är väl liksom, det är väl inget konstigt med det. Om man tänker på liksom, man, vi är ju på den nivån vi är på. Hur menar du nu? Att du är inte anställd och då kanske du har ett annat prioritering. Anställd här då? Kom igen. Hallchef Marcus Pontusson. Jag har hett på mig en titel bara. Ja. Det är ju, okej, hallchef. Kan jag få penningen av kommun varje månad? Det är lite bra. Sanna Lockerud fått in två grabbar från Skövde, 294. Fan, då måste Lockerud ha en 4-5 kontrakterade spelare nu. Eller vad många är de uppe i? Ja, vad många är de uppe i? De är uppe i Alex Karlsson, David Karlsson, Carl Pontén, Viktor Lövgren, Andreas Blom, Kristoffer Johansson, Andreas Blomqvist och Fritz Svensson. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ska Micke spela själv då? Eller vad är tanken? Jag vet inte, det kanske blir. Så du menar att Pontén går just nu in på 2? Ja, men grattis! Ja, men det ser just ut för speltiden för Kalle. Men alltså, det känns som att de har... Jag tror de har fler alltså grabbar klara. Ja, det är väl, och de har ju också haft mycket juniorer i omlopp. Ja. Precis som vi har haft, så att det är väl spelare där som inte har fått kontrakt än. Nej, det kan men vara... som säkert får det efter sommarträningen. Ja, men exakt. Det är väl ganska rimligt. Någon typ av lärlingskontrakt eller vad man nu kallar det. Och sen det kanske är några äldre som håller på att fundera, men att Lockerud ska få upp det är vi ganska övertygad om.
Köping har ju gått ut med att Jaskas stannar kvar i en sille genomgång på deras hemsida som är skrivet av Jaska själv. Yes. Och det är liksom det är bara det om något är fan med förstahandsuppgifter. Ja, när man kan skriva själv. Jag är kvar. Ja. Jag är klar. Då är det ganska säkert. Enligt samma text så är väl Norman också kvar. Men sen så läste jag på... Men vänta nu, skrev Kicken texten om sig själv? Jag är tillbaka. Nej, dock skriven av Emil Sjöberg som spelar Arvika. Och jag får ju beröm på det, både Jaska och Sjöberg. Liksom, ja, som... Arvika svar på Jaska. Ja, exakt. Det måste Sjöberg vara nöjd med. Nej, men alltså beröm till båda grannar som liksom lägger ner sig och liksom jobbar för föreningarna. Och bra texter, båda två. Unga eldsjälar, sånt gillar vi. Tänk om är jag en ung eldsjäl? Jag skulle ju säga, tänk om vi hade någon sån. Men, nästa veckas lista. Seriens fem största unga eldsjälar. Bubblare, kanske Marcus Pontusson. Som ändå poddar två timmar i veckan. Ja, men det är liksom det jag bidrar med. Mot en kaffekopp, visserligen, så inte helt ideellt. Jag betalar faktiskt inte för kaffe idag. Nej. Det är så när man känner... Man har kontakter i kiosken. Ja, det är bra. Nu skiter vi det, så vi kör på här. Norman ska också vara klar enligt den artikeln. Men jag har läst att Mora är sugna på Norman. Ja. Alltså Kajs Mora som är nykommande SSL. Och de har väl legat rätt så lågt ändå med i silly season. Har de alltså det är ju... De har inte fått klart med en spelare, tror jag. Alltså... Inte av sina egna överhuvudtaget. Jo. De är ju som klara. Men jag tror det är som... Jag tror de satt och diskuterade i... Lockerudspodden att det kommer bara smälla till och så står de där med Van Keppel och Halvars och återvändarna är klara liksom, tror jag. Att de, det kan man säga vara så att det är klart, men att de liksom vill leka en stor med grej. Jag tror att det är stor chans att... Då ska de gå ut på en tisdag. Nej, måndag. Nej, men alltså det ska ut i tidningen på tisdagen. Ja, exakt. När inte Division 5 fotbollsklubbarna spelat. Nej, men så är det. Jag hoppas faktiskt att Mora får tillbaka sina återvändare så att de liksom kan, det laget som borde ha spelat SSL för ett par år sedan. Ja, som sen liksom blev skingrade för vinden. Det är ju lugnt, de behöver inga nyförvärv. Erik skjuter kvar dem, men ja, minut alltså, kvar. Ja, det är sant. En minut, det var väl mycket kvar. Okej, en halv minut kvar av sadden i sista matchen. Ja, här köper jag. Då smäller det. Men har vi något mer på Silly? Har vi något mer i Skogal, Karlstad? Skogal säger väl att de är färdiga nu? Ja, jag har fått sånt där i alla fall. Ja, alltså, det stämmer. Då är Löv klar. jo, men du, det stod i VF. Det stod en notis att han var klar. Han fick tre rader. Ja, ungefär. Jag sa ju det, fler veckor sedan. Silly dregul. Men Karlstad är inte klara, och det är ju lite halvkomiskt faktiskt det här med Charlie Sköld. Ja. Som de gick ut med för någon vecka sedan att han eller först för två veckor sedan att han skulle dit och träna, och sen att han hade varit där eller liksom var aktuell, och så typ tydligen 3 eller 5 dagar innan så var han ju klar för Zenit som en nykomling i division 1 ifrån Göteborg. Så att ja, jag hoppas väl att han inte liksom har lurat Karlstad, men att någonting känns ju skumt i alla fall. Jag hoppas att de visste om det, att det fanns någon klausul i kontraktet om allsvensk spel eller vad det nu kan vara, för att så dålig koll kan inte Karlstad ha. Eller Karlstad ha. Nej, det så får det inte gå till. Sen är det inget nytt vad gäller Viberg, backen från Åby. Dock så small det till med att kom ut med att Falk ska antingen spela i Varberg eller lägga av. Liksom, jag tänkte på vad händer? Men, ja, det finns ett tredje alternativ. Och vad är Läckefors? Hörde jag här i veckan. Av också en andrahandskälla såklart. Då. Det blir alltså typ... Läckefors får Falk, de får Bors, och så typ pröjsar de att Wendel ska pända upp eller? Jag vet inte riktigt om det finns någonting konkret där. Men det är inte liksom... Det har ändå surrats lite grann om framförallt Falk då. Att han skulle med någon upp dit. Och sen, ja, då nämns ju såklart Wendels namn i samma sväng. Ja. Men alltså det är ju... Man skulle gärna vilja veta liksom, vad har hänt, alltså, varför antingen SSL eller inte, eller ja, inte spela det, alls. Det är en jävla tydlig markering att säga att om inte jag hamnar i Varberg, då tänker inte jag spela.
För det är ändå en markering, jag kommer inte vara kvar i Karlstad, punkt. Ja, ja men så är det, verkligen. Det är ju... Och då är det någonting som är snett. Och jag menar, Mippe Bergqvist säger också att jag vet inte varför han är så drastisk. Nej. Det betyder ju att kommunikationen däremellan, hur är den? Hur är dialogen? Den verkar inte ha varit klockren i alla fall. Så att, nej, det var ju som väldigt drastiskt. Det känns som en väldigt konstig situation. Alltså det är ju inte så ofta man liksom hör sånt här. Karlstad har ju tagit upp, eller så fort Falk sa nej så tog de upp Andreas Andersson från Sjösta. Och Sjösta jubel över det, eller? Jajamän! Det som har så stor spelartrupp just. Yes. Dock så tror jag att av alla de här frågorna från Sjösta, några lär ju hamna tillbaka, tror jag. Alltså, de... Ja, men jag har funderat lite grann på det. Om du nu plockar upp de här och så visar du att du inte har tänkt att ge dem spel till i Allsvenskan, är man då sugen på att vända ner till Sjösta igen? Vad har de för alternativ då? Tvåan? Jag vet inte, det är ju andra spelare i Sjösta som har vänt sig till tvåan. Ja. Eller Hips kanske. Det blir en Karlstadbil i... En Falunbil. Sista helgen, i januari blir det klart att Killer fyller en Karlstadbil, kör upp killar som inte fick spel till i IBF. Nej, men vi kan göra som en annan värmlandsfilling och säga att nej, men vi behöver sponsra till en ungdomskupp för att, men att vi egentligen ska värva folk för det. Ja, det skulle de kunna göra. Så att... Nej, men jag känner spontant att hur mycket jojo vill man åka då som spelare mellan Sjösta och Karlstad? Nej, då handlar det väl snarare om att okej, du börjar i Sjösta under säsongen. Om du visar att du är bra nog så kan du få komma upp och spela med Karlstad, men du tillhör ändå Sjösta. Mm. För just det att plocka upp killar och sen flytta ner dem. Nej, det är ingen killar. Det är någon typ av markering då som jag tror att spelarna inte uppskattar. För Andy till exempel, han har väl ändå varit en jojo mellan Sjösta och Karlstad ett par gånger nu. Ja, han spelade ju Karlstad när de gick upp i SSL. Precis. Och sen så han kan nicka ner till Sjösta när han har ju varit i två år. Så jag kände genomgående, Karlstad måste ju ha någon typ av karriärsplan för de här spelarna som är mellan Sjösta och Karlstad. Ja, så är det ju. Så är det. Hoppas man i alla fall. Nej, men de lär vi börja få in folk i alla fall, tycker jag. Mm. Jag har frågan är om det blir externt eller internt. Ja. De skulle behöva vara externt, kan jag säga. De skulle behöva vara Nelson. Och sen, ja men absolut. Och sen liksom få liksom klart med Al. För återigen, det är väl inte klart med Al, eller? Jag har inte hört det läsa. Han spelar Sjösta. Ja, just det. Han och Väse skulle spela Sjösta, så var det. Det var ju sant. Enligt säkra källor, eller? Säkra källor, säger det. Mm. Vi skippar silly season. Domsidan har inte hänt någonting speciellt häpnadsveckan under senaste veckan. Inte någon som har... Jo. Jaha. Jo. Linn Östlund. Vad är med Linn Östlund? Nu också, det vet nog inte jag, Niklas. Nej. Linn Östlund klar för Karlstad, va? Är hon det? Okej. Okay. Hur säkert är det här då? Jag kan väl inte säga 100%, men 90, jaha. Skulle jag alltså, det är ingenting officiellt på någon hemsida, eller? Det vet jag faktiskt inte om det är. Jag hörde det här redan i... Vad är det för dag idag? Jag hörde det till lördags. Men vad fan, köper inte hon hus här uppe i Hagfors? Jo, pendling antar jag. Oj! Okej. Okay. Alltså det är, om man säger så här, liksom, det är ingen, alltså Linn är ju bland dem, det är ju jättebra division 1 back. Så att hon liksom tar chansen i SSL är inget konstigt med det, men inte bra för HF. Inte bra för HF. Hon är ju den bäst bakom det, va? Ja, det har absolut. Absolut. Nej, det står inget på Karlstads hemsida i alla fall. Nej, det var jag. Vi får se. Drigger släpper en bomb igen. Ja, jag drog med löv. Nu får vi se om Östlund håller. Ja. Nej, vad är det här? Vadå? Karlstad söker... Nej! Karlstad söker ny skribent. Nej. Till hemsidan. Nej, vadå då? Han var ju kung. Ja, du menar Ternbro eller? Ja. Men Ternbro skrev inte matcher för åtten i år, va? Det var någon annan i år, tror jag. Men jag kommer ihåg, var det 2 år sedan det var väldigt mycket utropstecken och punkter? Ja, och... ja, jag tänkte säga att fan, en ny skribent skulle ju slita isär lite grann av Karlstads identitet, skulle jag säga. Det är ju i alla fall 5 utropstecken i rubriken nu. Att de söker... skribenter och mediebevakare söker 6 utropstecken. Ja, 6 jag inte. Nej, men det känns som... Men för vet, han som skrev matcher för åtten i år liksom tyckte jag skötte sig bra, får man säga. Ja, vi får se om de får tag på någon skribent. Sista serien grejen är att det ska väl tydligen inte vara helt ute med Wendel i Karlstad då, vad jag hört. Aha, okay. Men vi får se vad som händer där. Nej, de kanske hamnar i ett sånt läge att de måste
gör en halv pudel. Ja, och han kanske också det. Ja. Om man ska liksom vända på det. Vi hoppar över till spelschemat som kom förra veckan. Vi ska inte sitta och gå igenom varenda omgång. Men Hibs startar borta mot Sala. Hur känns det, Mackan? 20 eller 21 september. Jo, men alltså, jag hade ju gärna sett att vi har haft premiärmatchen hemma. Alltså ny arena och allt möjligt sånt. Men det vore ju fantastiskt om... Kallar vi det för arena alltså? Ja, men vi gör det, ja. Självklart. Absolut. Hypermodern. Nästan som man skulle säga Sports Palace, men det vet inte. Kanske lite att tänka. Killers Sports Palace. Du tog orden ur min mun, man. Nej, men alltså... Vitaminhärskaren Sports Center. Fy fan. Skärp dig. Ja, vad säger du? Sala borta, Marcus. Ja, men det känns väl ändå bra. Alltså, jag hoppas ju inte att det är några nykomlingar som ska vara jättebra. Alltså, det skulle vara fruktansvärt gött att åka iväg och ta 3 poäng i debuten. Och sen så åka hem och dänga Arvika i första matchen i ny arenan. Mm. I andra gången det. Kan ju vara faktiskt så att för säsongen 9-10 så startade faktiskt också Hibs mot Sala, men det var hemma. Okay. Och vi fick faktiskt stryk. Det var Thomas Erikssons första match med Hibs faktiskt. Aj. Så det har vi lite revansch att ta. Annars, premiäromgången är Köping-Lockerud. Det är Kumla-Lillån. Mik Åmål. Eller Västerås innebandy Åmål. Arvika-Tillberga. Sjösta-Surahammar. Känns som en... Ja. Helt okej. Okay. Startomgång säkert. Det är alltså ingen som frågar mig vad jag tycker om att vi får Sala i första omgången. Men vem vad du säger? Okej, Niklas, du pröver inte snälla. Vad säger du? Sala i premiär? Jag känner så här, som Mackan. Det hade varit kul att få premiäromgången hemma, men... Har du något annat än just... Har du någon egen åsikt eller? Ja. Jag tänker framförallt nästa omgång sen. Det är lite kul på ett sätt... Vad var det premiäromgången? Ja. Jag tänkte lite grann på hemmapremiären där. Det är lite kul att få det som en fredagsmatch. Ja. För jag tror att det kommer dra jävligt mycket folk. Och det är väl den enda fredagsmatchen vi spelar hemma i år, som jag har förstått det. Ja, men det är faktiskt så. Vi har ju, omgång 2 är mot Arvika hemma. Mm. Och den andra fredagsmatchen som skulle ha varit är ju mot Sjösta. Men den är lagd som veckomgång. Så den kommer vi spela på en tisdag. Är inte fredag vecka då? Jo, men fredagsmatch är ändå liksom... Det är inte en uttalad... veckoomgång. Nej, men jag är kanske inget fan av att ha derbyn i premiärer, för jag tänker att derbyn drar folk oavsett och premiärer drar folk oavsett. Men just så där att kunna förhoppningsvis mer eller mindre fylla hallen då första gången vi lirar. Mm. Och det tror jag vi har chans, eftersom det är Arvika, de kommer säkert komma med en del folk också. För det brukar de göra. Ja, det och vi kommer säkert ha mycket folk, så det känns kul. Däremot så tittar faktiskt den veckan så förmodligen på onsdag samma vecka så har HF Munkfors hemma. Mm-hmm. Så det kan ju bli en jävla innebandy. Har de också borta premiären borta alltså? Ja, yes, det stämmer. Så de spelar hemma onsdag, vi hemma fredag. Ja. Åmål har ingen rolig start. Nej, inte direkt. För att de som sagt, de har Västerås borta i premiären. Sen har de hemma mot Köping. Aj. Och sen åker de till Arvika. Oj. Ja. Det är som när vi har Sjösta i den här veckomgången. Precis. Ja, det var en tuff inledning för alla. Ja, den är inte så lätt. Och framförallt som nykomling, man vill skapa lite positiva vibbar tidigt och känna att vi kan vara med, vi kan kriga, vi kan hålla oss över sträcken en stund här och så glida lite på självförtroende. Men vann på det då. Tänk om det skulle ju liksom en sån här riktigt magisk första omgångar. Då kan det ju bli liksom att det bara kommer rull på för den. Och så är plötsligt här kontraktet säkrad i januari. Gud ja, men det kan ju vilken nykomling som helst göra mot vilka lag som helst. Jag tänker mest att de får ganska dåliga förutsättningar. Mm. Jo, så är det. Men det är ju värre att få stryk mot ett lag som du tänker i premiären att det här är ett lag vi kan ta. Ja, när jag tränar Karlskoga i det som är ettan nu, då åkte vi iväg och mötte Vingen BK från Skärblacka första omgången. Gött, tänkte vi. De är också nykomlingar. Mm. Ett par minuter in i andra perioden undrar jag mig själv att ta en timeout. Då ligger vi under med 8-0. Aj. Det är lite grann av det du nämner att då... Hur slut matchen? Ja, vad fan förlorar vi med? 100-0? Ja. Nej, jag vet inte ens. Timeouten var inte så jävla effektiv. Nej, och den var kanske... Framförallt var den kanske lite sent tagen då. Nej, men det är ju som du säger att det är jobbigt att börja förlora mot de lagen man tror att man ska ha bakom sig. Absolut. Om vi går vidare i spelschemat där så har vi ju omgång 11 alltså, som är sista i november så...
som är omgången innan serien vänder, som möter vi Lockerud borta. Det blir en speciell match. Mm, definitivt. Och sen efter det så är det faktiskt uppehåll i 2 veckor. För att då är det ju VM i Sverige och då får ni inte lägga sådana matcher. Hur liksom ser du på det, Max? Det blir alltså match ungefär 29 november och sen 20 december. Ja, det blir ju väldigt... Och det är ingen kul. På något vis. Och sen efter det så är det inte match förrän 10 januari igen. Ja, just det, blir ju ett juluppehåll. Ja, för att första omgången efter jul är det ju 17 SM, så då är det frilagt igen. Ja, det var ju... Det kommer ju sur lite grann. Men det är väl... Det kan, alltså, det, man vet aldrig, det kan vara skitbra. Så att det går ett helvete och så blir det uppehåll på 2 veckor och så kommer man tillbaka starkare. Så kan det vara, absolut. Du kan ju få ett... Ja, få liksom lägga om taktiken eller bygga upp fysiken eller om du kan vara. Eller byta träne, man vet aldrig. Så kan det också vara. Inga, det är liksom alla förslag vi öppnar för. Killer, vi fick precis ett sms från Lockerud-podden. Oj. Får jag släppa den här nyheten till dem? Kommer vi vara först med den eller ska jag vänta med det? Vi väntar med den. Vi väntar med den. Åh, oh, teaser! Inte ens om de släpper sin podd imorgon. Då kan de få gå ut med det, ja. Okej, okay, de får den här om de släpper podden tisdag. Yes. Vi kommer släppa i podden ikväll, så jag bara säger så här, håll koll på hips.nu ikväll, måndag, eller ja, om ni hör längre fram så kolla på hips.nu. Det kommer presenteras spelare där. Sista matchen för säsongen spelas i nya arenan i Hagfors, som fortfarande inte fått något namn. Jo, jag gav ett namn nyss. Vitaminhärskan, ja. Okej, okay, vi kör på det. Stor sponsor. 14 mars, en lördag, 17.00, Hagfors IBS mot IBK Lockerud Mariestad. Hur mycket ångest är det om det här gäller någonting? Ja, men helt enkelt, då måste du snacka med Micke, alltså. Du får en deal, alltså. Ja, men det kan ju hjälpa för bägge två. Grejen är, ja, så att det är inte helt omöjligt att bägge två måste vinna för att hålla sig kvar. Eller att bägge måste vinna för att ta en topp 4-plats. Ja. Jag tror att mitten kan vara så jämnt så att vi har ingen aning om var vi kommer ligga någonstans när tjejen är klar. Men jag tror och hoppas ju att vi har bättre chans att vara mot offensiva sträcket än mot defensiva. Och det tror jag att Lockerud också kan vara. Så att det kan ju bli en riktig jävla nagelbitare. Mm. Och så just med tanke på att ja, det finns en hel del relationer. De har spelare som har varit här och vi har tränare som känner varandra och kan varandra utan och innan. Så att där är jag. Jag är jävligt glad att vi åker till Lockerud innan jul. Och att vi tar emot dem hemma i sista omgången. Ja, det är jag väldigt glad. Då flyttar vi fan in matchen i gamla hallen. Ja, självklart. Då ska det vara tryck på läktaren. Ja. Sista omgången i övrigt är Sala mot Köping, Kumla mot Västerås, Arvika, Sjösta, Lillån, Åmål, Tillberga, Sura. Känns som en ganska, om man ser just på pappret. Toppen mot botten lite grann. Ja, exakt. Att, om man ska se, exakt. Ja, att det nästan... Det är inte att du har två bottenlag som kommer att... Nej, precis. Du har inte så jävla många parametrar att ta hänsyn till, kanske, om serien nu slutar. Nej. Så som man tror. Nej. Att, okej, okay, de där två bottenlagen, något av dem kommer ta 3 poäng och gå förbi oss, eller att de här topplagen slås mot varandra, utan det är verkligen förväntade över halvan mot förväntade under halvan. Yes. Ja, men så ser det ut med spelschemat. Sagt för vår del så kommer det vara fredag mot Arvika, det kommer vara en tisdag mot Sjösta, annars är det lördagsmatcher, eller våra hemmamatcher. Kommer starta antingen 2 eller 5, lite grann beroende på hur HFs schema ligger. Det ska fastställas under veckan. Nästa ämne då kommer ju handla om dam- och tjejinnebandy. Mm. Som vi inte diskuterat så jättemycket i podden. Värmland är ju som vi har nämnt tidigare i alla fall, har ju jättestarka kullar för 97, 98, 99. Mm. Tidigare har ju varit så att så har ju Karlstad, eller om man ser ett stort perspektiv, Värmland har ju svårt att kvar sina spelare i Värmland. Mm. Både de som har kanske kommit upp i Karlstad och några har lämnat, men sen nu får jag som ja, inte ens har kommit. Inte ens har gått genom Karlstad. Nej, som har lämnat för senast med Lena Nilsson och Adina Augustsson till Rumby och Johanna Hultgren till Mora. Så att vi tänkte kolla lite, eller diskutera vad ska primärt Karlstad göra och även sekundärt Värmlands övriga innebandyklubbar göra liksom för att de här tjejerna får den 97, 98, 99. För nu pratar vi verkligen
jättemånga som till är liksom toppskiktet. Både målvaktssidan, backsidan, centersidan och forwardsidan. Vad ska Karlstad göra för att de ska bli som lockas kvar i Värmland? Jag tror att i stort så handlar det om tre saker. Okay. Och dels så är det för Karlstad att jobba med två grejer. Dels det här med jobbmöjlighet efter gymnasiet. Vad kan man erbjuda? För antingen ska spelarna jobba eller så ska de studera. Mm. Ja, det är nog den viktigaste biten. Precis. Liksom, vad kan vi göra? Vad har vi för kontakter med skolan, med arbetslivet, näringslivet runt omkring? Karlstad har ju inte speciellt bra kontakter i näringslivet. Som jag har förstått det. Man har inget sånt samarbete som gör att det har gått fort att ordna jobb och lägenhet och sådär åt de spelarna som har varit inom Karlstad. Då tänker jag både på dam- och herrsidan då. Nej, det har väl varit om man ser på... För vissa har det väl ordnat sig snabbt och bra, men för liksom många har det varit liksom... Du och... Eller Marcus och Emil Johansson hade problem i höstas och Karlstad har väl haft liksom... Hattigt i 3-4 år liksom. Så där tänker jag att det är väl det viktigaste för Karlstads del. Och ordna det sociala. För att det är klart att Karlstad har ett bra... en bra högskola, ett bra universitet. Mm. Så att det finns ju bra möjligheter att studera i Karlstad och spela innebandy på hög nivå. Så dels det, och sen så tänker jag att det är viktigt att man har en uttalad karriärsplan för de spelarna som vill satsa i Karlstad. För att det är ju inte säkert att alla går in och får speltid på 2-5 till exempel direkt. Men vad är vår plan för dig? Hur vill vi utveckla dig till en spelare som får mycket utrymme i SSL om något år? Hur kan vi göra för att utveckla det på bästa sätt under det här eller de här åren? Samarbetsavtal och så vidare. Nu har man ju ett par spelare varje år från Sjöstad som kommer upp. Men det är också det, okej, Sjöstad spelar tvåan. Hur stort är hoppet? Ja, det kanske är lite för stort. Ja, men då hamnar de på andra ställen. De söker sig till andra studieorter till exempel. Så att jag tror att det är en viktig sak att Karlstad lyckas med både konststycket att jobba in folk på skolor och arbetsplatser där de trivs bra så att de kan stanna kvar. Och dels en karriärsplan på innebandyplan för tjejerna. Sen tror jag det är skitbra att toppen i Division 2 stärks. Att vi har mycket duktiga tjejer underifrån som fyller på i toppen av Division 2. Vi får upp ett lag till kanske på sikt som klarar sig kvar i ettan, håller sig kvar där. För att Karlstad skulle må mycket bättre av att ha Division 1-tjejer i spel på hemmaplan i Karlstad kommun. För att sen kunna lyfta in i Karlstad så att de kunde träna en del i Karlstad. Eller skola och GS också. Ja, det är klart, i närområdet. Ja, så att de fortfarande kan ha en samverkan med klubbarna där. Få upp tjejerna någon gång ibland på träningar. Och då behöver det ju såklart också finnas ett samarbete med klubbarna runt omkring. Jag tror liksom, jobbfrågan är ju liksom jätteviktig. Och det kan ju det vara knäckfrågan liksom. Jag tror att kanske för att komma dit så att det ska liksom bli aktuellt med en övergång, vilket det blir liksom på jobb, tror jag att framförallt du nämnde sist nu, att det måste finnas ett bra samarbete mellan föreningarna. Och jag tror ju att jag tror inte att varken GIA, Skogal, Hagfors, Munkfors eller vilken har liksom något problem att samarbeta med Karlstad, men att det har väl varit från Karlstads sida liksom lite dåligt skött senaste åren. Alltså jag vet ju processen var med Johanna, Linnea och Adina liksom. Och liksom när man ser på både Rönnby och Falun och Mora och allt som nu var aktuellt, så de hade ju en kontinuerlig kontakt. Sen kan man ju alltid dra en grej, alltså typ balans med, okej, tjata för mycket, ha för mycket kontakt, störa tjejerna. Men jag tror att medan Karlstad kör, men vi kommer och tränar under sommaren, vi hörs vid jul och sen så hörs nästa säsongen slut. Det funkar inte så liksom. Nej. Nu när du har med spelare som är attraktiva, som liksom, som jagas av toppklubbar i SSL, så måste Karlstad som inte är en toppklubb i SSL kunna vara ännu mer liksom sälja in sitt budskap. Kom ner liksom och träna en gång per månad eller kom... Precis, för jag tror att den här karriärsplanen man bör ha för spelarna, den ska ju inte börja när spelaren har kommit till Karlstad IBF. Den här karriärsplanen ska ju börja med att det är en representant från Karlstad som har en kontakt med Hagfors eller Munkfors eller GS eller vad det nu kan vara. Att man är där ibland, har en dialog med de aktuella spelarna och säger att vi har inte bråttom med det, men vi vill gärna att när du känner att du är mogen att ta steget, då kommer du till oss. Och då vill vi ha dig i vår verksamhet. Sen om du känner att det tar 1 år eller 3 år, vi kommer fortfarande följa upp dig och vi kommer vara här och se någon match ibland. Och vi vill att du kommer ner och tränar med oss någon gång i månaden eller sådär, när du, eller under juluppehållet eller vad det nu kan vara.
Och vi vill ha dig som en del av vår verksamhet på sikt. Men vi tänker inte värva hit dig, sätta dig på bänken. Mm. Utan vi har en plan för dig. Men det var väl lite så, alltså Karlstad här gjorde vi det väldigt bra med säg, Albin Englund och Jesper Karlsson då. Mm. För det var ju liksom när det gick i tvåan, eller var det till och med redan i ettan? Ja, tvåan i alla fall. Ja, tvåan vet jag. Alltså det var ner fler liksom gånger under två års tid. Mm. Liksom så här, ganska kontinuerligt. Mm. Och det var ju väldigt eftersökt. Och det var ju Varberg och det var väl liksom lite allt möjligt. Och därför så, det var väl en stor del därför det är värre Karlstad. För vi har haft så bra kontakt med dem en längre tid liksom. Och då tänker jag att då är det lättare för småklubbarna också att inte behöva stressa och känna att nu kommer Karlstad nypa en spelare från oss, bakom ryggen på oss, utan man släpper in Karlstad, man känner att det är okej att de har representanter som hör av sig, som är och ser på matcher, som pratar med spelarna, för man kan ha en bra dialog med Karlstad och man kan på sikt släppa dit spelaren när spelaren själv och Karlstad och moderklubben kanske också känner att spelaren är redo. Det verkar nog otroligt som det är med att, och liksom att om man ser på spelarens perspektiv, ja, men man vet, okej, okay, ja, men Karlstad inte, ja, men det har varit att träna flera gånger liksom. Jag vet hur tränarna tänker, jag känner några av dem i laget, jag liksom har en social kontakt. Mm. Tror jag är jätteviktigt. Och sen jag, alltså om jag säger så här, nu kanske, alltså jag vågar säga att om Karlstad, men även liksom man skulle se på att tjejerna skulle få rätt utveckling i, om, oavsett om de är i Hagfors eller Gea, Skogal, Sjösta, Munkfors eller vart de håller till. Alltså om de får en rätt utveckling, om Karlstad liksom kan se till att de är kvar i Värmland, på liksom det med att de får en bra jobbkontakt, att de bjuds in, allt för det. Alltså då ska jag säga att Karlstad kommer, om de kan förvalta de här tre kullarna, 97, 98, 99, så kommer Karlstad tillhöra liksom toppen av eliten i Sverige om några år. Alltså för det är som bredd på styrkan, som bredd på kvaliteten. Finns det något län som kan mäta sig med de här tre kullarna? Ja, det är bara det är Västmanland. Mm. Det är enda som jag kan liksom, och Västmanland är väl mer eller mindre liksom jämnstarka. Ja, och visserligen man vinner inget SM-guld på liksom på tre årskullar, det är kanske inte det vi menar, men just att man kan få en sån enorm sving av just de här årskullarna. Absolut. Och det kan ju såklart ge en grogrund och vara med och skapa en kultur för kommande årskullar också. Mm. Men jag tror att om Karlstad vill se sig själv som flaggskeppet i Värmland, för det är inte helt säkert att de är på både dam och herrsidan längre, men då måste man jobba med det här på både dam och herrsidan. Ja, men verkligen. Visst, man är untouchable just nu på damsidan, men inte hur länge som helst, och det är ingen självklarhet om man inte jobbar. Nej, men så är det. Alltså, jag tror att de kommer kunna vara det om de gör det på rätt sätt, om de liksom sköter det på ett... Precis, om man jobbar mot tydliga mål. Och liksom jag är helt övertygad om att det här liksom, det är, ska Karlstad ta det sista steget, så är det som då ska de förvalta det här liksom. På det sättet de faktiskt har börjat gjort nu med att Frida Nordling och Filippa Rutgersson båda för 97 är med och tränar med dem under sommaren. Mm. Och liksom ta liksom successivt, men fortsätt liksom, bjud in tjejerna, prata med klubbarna. Jag är helt övertygad om man ska tolka liksom Gias uttalande i tidningarna, men vi vill upp i division 1, men sen ska inte vi vara högre upp. Precis. Och jag tror inte Skogala liksom, det är som, jag tror att Skogala liksom har liknande liksom mål, och det är väl även den bilden som HF har liksom haft om sig själv också. Att man vill fostra spelare, man vill liksom, och jag tror ju att, för det sa väl Henrik Frågman i Gias, att men vi vill att de ska vara kvar i Värmland. Och det tror jag alla ändå vill. Men då måste man liksom ta bättre hand om det än vad man har gjort med liksom de som har försvunnit redan. Precis, så man kan inte börja höra av sig när de här spelarna är färdiga för att spela på en hög nivå. Utan där måste man följa upp under en ganska lång tid och visa intresse och visa en seriös verksamhet. Ja. För det är ju möjligt att man har det, men man visar inte upp den på bästa sätt. Dock hoppas jag, tror liksom, nu har ju Karlstad fått in Putte Ögren, blir sportchef istället för tränare. Ja, precis, han byter roll nu i år. Och det tror jag kan vara jätteviktigt. Min bild av Putte är som en riktigt bra, sympatisk, klok person. Och jag tror verkligen att när han får fokusera på bara vara sportchef, så tror jag att jag hoppas att det blir bra. Det känns som att det är en bra person på rätt plats. Men så vi... Och vi hoppas att Karlstad hör det liksom. Vi har ju dratt fram liksom succéplanen här, så att... Men fan, det är kanske de som ska anställa Pontusson. Ja. Så vi fixar till det här i praktiken. Så är det. Jag som inte har sagt en fråga. Det här fixar Putte. Han är säkert intresserad, han hör säkert det här. Och han har säkert en plan för vilken verksamhet han vill bedriva också. Men
från småklubbarnas sida så verkar det alltså som att vi tycker bra med fler klubbar i division 1. Jobbmöjligheter och studiemöjligheter efter gymnasiet och en karriärsplan för spelarna från Karlstads sida. Och så skapa den här kontakten så att tjejerna känner sig hemma nästan när de kommer till den här Karlstad. Liksom. Det ska inte vara... Nej, men det ska vara naturligt. Det ska vara det naturliga flaggskeppet. Det är dit man ska sikta som ungdomsspelare i Värmland på tjejsidan. Man ska vilja spela i Karlstad IBF. Och jag säger så här liksom, om jag ska vara Karlstad vi bor fortare, men spela träningsvar på ett Hagfors, spela matchen i Hagfors, spela mot GS i Forshaga och ut i Hammare, spela mot Skogal eller vad det nu kan vara liksom, eller möt något annat lag fast spela i Skogal en seriematch. Liksom, visa upp klubben, här är vi liksom. Alltså det är som så är ju Färjestad på sidan att de spelar ju mot Leksand i Arvika. Ja, men det är för att Arvika säger Färjestad. Ja, men jag går och kollar på en match. Eller det vill jag spela liksom. Mm, precis. Ta hand om sitt varumärke, gör det ännu starkare. Samma sak för både Skogal och Karlstad Bergsidan också. Hej. Hej. Vakt mästarbesök. Snyggt. Snyggt. Vi blir störda tredje veckan idag. Har vi något mer att tillägga om det här, Marcus? Nej. Men då går vi över till veckans Pontusson. Ja, jag hade lite svårt att komma på en punkt den här veckan. Komma på eller välja? Eller välja, sa du. Nej, men jag tänkte det fyrsäsong och allting. Jag vill hylla snus, faktiskt. Du vill hylla snus? Ja. Okej. Okay. Ja, det är bra reklam för innebandy. Men nu när det är fyrsäsongen, det är mycket intervallpass. Det finns ju inget finare efter ett grisigt intervallpass att gå in och ta sig en snus. Det är liksom motivation. Och åk på intervallpasset från början. Tänk på snusen efter. Har ni det? Jag känner mig, jag är mållös. Varken jag eller killer snusar. Och det ska väl kanske tilläggas. Jag vet inte om det är det som gör att vi inte förstår. Förstår. Jag vet att all snus där ute förstår exakt vad jag tycker. Och jag vet att jag älskar den här punkten. Å andra sidan så känner jag väl att finns det någonting så får du ut Pontusson i spåret. Ja. Ja, det får vara vad det vill. Sen, ja. Jag kan ju säga att Beckham Pontusson sponsras av Swedish Match då. Jag fick mycket dineros för att säga det just nu. Ja, jag tror vi skippar Pontusson den här veckan. Eller? Viktigt här nu. Det står på hibs.nu, Karlsson, att alla åsikter i podden är inte nödvändigtvis åsikter som stöds av Hagfors IBS. Det är helt korrekt. Det är inte så att vi uppmanar ungdomsspelare ute i länet att snusa, eller? Nej, jag bara säger, gör som mig själv. Snusa aldrig, rök aldrig. Och må bättre. Är jag en dålig förebild nu, eller plötsligt? Fritolkning på den, Marcus. Okej. Okay. Vi går vidare till veckans lista som vi fick förslag från vår groupie, ja. Johan Starcoach Rosén. Han är ta med fan också lika mycket ständigt återkommande i den här podden som Pontusson. Ja. Rosén vad det nu säger. Rosén vill även bli intervjuad. Vi får se. Finns det stoff? Finns det intressant poddmaterial i Johan Rosén? Nej, vi kan säga så här. Han ska ju hand om killarna födda 99 på STFSM. Ja, det skulle kunna vara en SM-special där med honom. Och jag har ju en liten grej till han och Hellqvist. Även de som ska ha 99-erna, Space och Åling. Värmland har ju varit på 4 SM uppe i Umeå. Mm. Först tog 93-killarna silver på 17. 94-tjejerna tog brons på 17 året efter. Sen året efter det tog 97 tjejerna guld och i vintras nu tog 98 tjejerna silver. Ah. Värmland har aldrig lämnat Umeå utan medalj. Stora skor att fylla för en halv meter långa Johan Rosén. Så jag hoppas du antar utmaningen, Johan. Eller det har du tydligen gjort redan. Men hans lista då, det var ju Värmlands sämsta innebandyhall. Och det här är väl oerhört subjektivt. Men femte plats. Bergslagshallen Karlskoga. Ja, jag håller med. Nej, för fan, det är räls till att börja med. Det är räls alltså.
Det var så länge sedan var det faktiskt. Ja, nej men Karlberg när de hade lag. Ja, de spelade. Ja, precis. Det är ju så här, det finns en hall till i Karlskoga som heter Karlbergshallen. Så finns det ett innebandylag. Ja. Det var ju helt ologiskt. Som hette Karlbergs IBK. Men då spelade Men de spelade i Bergslagshallen. Ja. Nej men alltså ganska ljust golv. Räls på mitten. Karlberg... Ja, fan, vi spelade med orangeband. Ja, det har nog hänt. Vi spelade i sexan med U-laget. Och Karlberg hade ju som liksom, tydlig taktik i boxplay att få motståndarna över halva plan så kommer de tappa bollen. och det kan gå att ha varit deras enda taktik överhuvudtaget. Men det var i alla fall uttalat att ja, vad kan vi göra det här? Vi kan tvinga motståndarna över halva plan i powerplay. Ja, femte plats hade Bergslagshallen, Karlskoga. Fjärde plats, Forsby. Inte fullstor heller, ska tilläggas. Såklart, i Karlskoga. Vi kan säga att det är nog få där på den listan som är fullstora. Mm. Fjärde plats, absolut inte fullstor, Forsnäshallen, Munkfors. Åh, ja, jag är ju halvmunkförsing. så jag älskar ju Forsnäs. Men fruktansvärt värdelös hall, för att säga. Och så sen så, när det, alltså det är det värsta som finns. Det har ju sån här stor fönster. Mm. Så när det är ljust ut så lyser det ju in på plan. Du blir ju bländad om du står i mål där. Mm. Och det är lite lurigt i en innebandy hall. Ska inte behöva vara kaps över hjälmen där. Nej, alltså, och det måste ju vara så, alltså, det är få, alltså, jag upplever ju den som den mest, alltså den trångörst hallen i Värmland, alltså verkligen, alltså minsta hallen liksom. Trångörst. Trångörst, ja, det är, jag kommer inte få det heter svenska, trängt, vad heter det? Trängt. Ja, då svann vi plötsligt svensk. Ja. Nej, men alltså verkligen, det är trångt i Forsnäs, alltså. Ja, ja och trängt. Alltså när man känner mindre plan, utan liksom, det är fruktansvärt tajt. Ja, jag håller med. Tredje plats. Vi går till Kil och besöker Sannerudshallen. Mm, räls. Mums. Nej, men dels rälsen och dels golvet som är... Den konstiga parketten. Ja, den konstiga parketten. Märklig studs plus den här rälsen som gör att du får... det är nästan som att två minus blir ett plus. Du vet fan inte vad det är som gör att du inte kan spela innebandy där. Om det är golvet eller om det är rälsen. Och också ljust. Ja. Du står inget bra i båset. Nej. Eller har du jävla otur så har de dragit för gallret, ja, för gymnastikutrustningen. Då får du sitta på axlarna på spelarna när du ska coacha. Det är väl det jag upplever som en av de träligare grejerna där. Niklas, du får nog ta tvåan med här. Karlskoga, de har med två hallar på listan. Vi drar till med Storslam. Karlbergshallen. Tidigare nämnde Karlbergshallen, precis. Fantastiskt golv. Om du tränar i Karlbergshallen fyra gånger i veckan, gör du inte det så avskyr du Karlskoga av hela ditt hjärta. Inte heller fullstor, självklart. Bajsbruna läktare. Verkligen. Utan ryggstöd. Och 86 år gamla gardiner längs väggarna. Alltså det är jumpahall så det skriker om det. Och det är liksom, det finns ingenting positivt med Karlbergshallen. Alltså jag älskar när de har, det var en bet som har gått sönder i Gölve. Så hade i målområdet, ja, i just målområdet det. Så hade de försökt att reparera det med en ny bet som de hade. Som var ju helt... Som de hade lagt dit och... Och drej över eltejp. För att fästa den. Mitt i målområdet. Vad tyckte Victor Sjöstedt om det? Victor Sjöstedt tyckte inte det här var så kul när han skulle gå över till Anders Gerard och tog stopp. I den här beten liksom. Ja, man glider skitbra och så helt plötsligt pang så är det stopp. Och sen en sak till som Karlberghammer har rökt upp, det är att det är ju total radioskugga i hallen. Ja just det, spela division 1 i den här hallen, helt lönlöst, just för att men du kan ju inte live-uppdatera matcherna. Mm. Det är alltså, det är bunker. Du får inte till något internet där inne överhuvudtaget. Kan det vara så att han byggde under andra världskriget? Ja. Eller först. Först. Ja, jag får ju faktiskt ge cred till Karlskoga som nu mer faktiskt lyckas att sköta live-uppdateringen ganska så väl med sådana extremt dåliga förutsättningar. Mm. Alltså. Etta på listan, hallen jag själv är mer eller mindre uppfostrad i. Och... Jag med faktiskt. Ja, just det, du spelar med Råda. Råda IK. Yes. Exerad sporthall. Det är... Den är väl egentligen nästan kallad, planytan är ju ungefär som Forsnäs, men det är att det finns ju, det som Forsnäs är bättre, det finns en läktare. Mm. Alltså det är trångt, det är sunkigt, det är bedrövligt golv, det finns ingen läktarutrymmen. Jag full beundran för att Edeberg lyckas att bedriva så pass stor verksamhet som de gör. Mm. De har ju ganska mycket lagergång, det var ju den förra vintern som det
regn in. Det var ju som typ vatten över hela plan liksom. Det är, att inte kommun har liksom, nu ska de väl lägga in en miljon för att få, så kan få ett nytt golv i alla fall till att börja med. Att inte kommun har fixat den här hallen, det har varit tarvat i 10 år men det har fortfarande inte hänt någonting. Det är alltså, det är bedrövligt. Och jag kommer fortsätta att skriva i varenda blogg jag har, så kommer jag alltid avsluta med, för övrigt anser att extra sporthall bör byggas ut eller bör renoveras. Pronto, alltså det är skamligt. Ja, Erik Westlund berättade för mig i fjol när han var i hus, eller alltså för inte den här säsongen innan, att när han var i Edväg så anpassade sitt PP efter en bubbel som var på planen. Så det var tvungen, det kunde liksom ställa upp liksom i en vanlig formation. Det var tvungen att sätta spelet på exakt rätt positioner för att undvika den här stor bubblan som för inte skulle pass där. För då stod ballen till och åkte över sargen. Och då snackar vi detaljer. Ja, vi kan ju dra paralleller där. Generellt sett, när man måste anpassa sin taktik efter hallen, då är hallen dret. Yes, verkligen. Så etta på listan, extra sporthall. En skam för Hagfors kommun. Precis som Marcus Pontus. En skam. Ja, men det är ju det, alltså, det är, alltså, och det med alltså, då menar jag alltså, mot att kommunen inte har fixitet, vilket är bedrövligt. Alltså, och liksom jag spelade ju Edebäck i 10 år och liksom det var väl egentligen, eller ja, man var ju medveten om att den var liten också, men det var ju som när jag kom tillbaka ett år senare och skulle coach med träningsmatch med vårt U-lag mot deras A-lag eller vad det var. Vi vann för övrigt. Att det stämmer. Att det var liksom då man märkt vad liten hallen är egentligen. Men det var veckans lista och nu har vi ingenting mer att säga tror jag, så att vi ska väl wrap this pod up. Det får vi göra, så får vi tacka så mycket för att ni har stått ut med oss en timme till. Yes. Vi har fått väldigt mycket cred faktiskt över liksom spel, eller över personer som inte bryr sig om innebandy överhuvudtaget. Det är kul. Det var lite förvånande. Till och med de har lyssnat. Ja, det var mysigt att sitta och lyssna på. Ja, men trevligt. Då hoppas vi att vi fyller på med ännu fler lyssnare nästa vecka. Och så säger vi väl på återhörande. Yes, det var allt från mig, Johan, Marcus och Niklas. Ha det gott!